Ja! Kan ni lösa den där ekvationen? Nej, det finns väldigt många lösningar. Eller hur? Hur många då? Oändligt många. Ja. Kan ni rita grafen till den där ekvationen? Nej, det är oändligt. Det kan man säkert. Just det. Y är lika med 3 minus x. Då tror jag ni kan det, va? Ja. Och vad blir det där då? Det där blir en... En rät linje, va? Med y-skärningen 3. Och lutningen minus 1. Så det är den där linjen. Var träffar den x-axeln? Va? Borde den träffa i 3? Vad behöver jag göra för att y här ska bli 0? Jag måste låta x vara 3, va? Då är jag på y-axeln, eller på x-axeln. Och det vi menar då med att rita grafen till en ekvation, de här två ekvationerna, de är samma ekvation. Jag har skrivit om dem. Julia. Jag måste skriva om dem. Eller jag har skrivit om dem med regler som är tillåtna då, för att de här två ekvationerna, ska vi säga, är identiska. Vilket betyder att de har egentligen bara samma lösningar. Och de här lösningarna, de kan vi representera i talplanet. Genom att rita punkter då. Till exempel så vet jag då att om x är 0 och y är 3, 0 plus 3 är 3. Eller om x är 3 och y är 0, så blir summan 3. Eller om x är 1, vad ska y vara då? Då måste y vara 2, då blir summan 3. Så alla punkter på den här linjen satisfierar, säger vi, ursprungsekvationen här. Att om jag lägger ihop x och y-koordinaterna så blir summan hela tiden 3. Om vi skulle göra så här då. X plus 3 och så tar vi, eller vad säger jag? X plus y. Och så tar vi beloppet av det här. Och vill att det ska vara 3. Då blir det lite svårare att lösa ut y. Eller hur? Oj, vad betyder det här? Ja, vad betyder det här? Vad betyder de här strecken? Det är typ såhär, gränsvärdes... Nej. Belopp, precis. Absolut beloppet kallas det. Men vad betyder absolut beloppet? Ja, just det. Det jag sätter in mellan beloppstecknen kommer att förlora sitt tecken om det har något. Så sätter jag in minus 3, då får jag ut plus 3. Så det betyder att här har jag ju faktiskt lite fler möjligheter då, att få till summan 3. Om jag även tillåter att när summan blir minus 3, så har jag en lösning. Men om vi skulle fundera då på vad finns det för punkter som satisfierar den där ekvationen? Visst är fortfarande den här linjen med? Mm. Alla punkter som ligger på den här linjen, kom vi fram till, hade ju summan av sina koordinater som blev 3. Men kan vi tänka oss någon annan punkt? Hur kan jag få till minus 3 här? Om x är 0 och y är minus 3 till exempel. Var är vi då i koordinatsystemet? Och det är vi här nere. Så den punkten är ju med nu. Men blir inte likadant? Ja. Ja, precis. För om y är 0 och x är minus 3, då är vi här borta. Den där har ju också en summa som har beloppet minus 3. Och det kommer faktiskt alla punkter även på den där linjen att ha. Tar jag till exempel minus 2 och lägger till minus 1, då
får jag också minus 3 som har beloppet 3. Så de två linjerna är lösningar till den ekvationen. Är det allt? Jag tror det. Ska se nu. Kan vi få... Nej, vi stannar där. Men om vi gör så här då. Om jag skriver x kvadrat plus y kvadrat är lika med 25. Kan vi lösa den ekvationen? Eller kan vi åtminstone rita grafen till den där ekvationen? Kan vi säga någon punkt i planet som satisfierar den här ekvationen? Om någon av dem är 5 och en är 0, precis. Så om vi är här då, eller där, eller där, eller där. För om någon är minus 5, om jag kvadrerar den så blir den fortfarande plus 5. Finns det något annat tro? Om någon är 3 och någon är 4. Visst blir det så va? 3 kvadrat känner vi igen och 4 är kvadrat. De kvadraterna summa är 25. Så om x är 3 och y är 4. Där någonstans. Eller om x är 4 och y är 3. Eller för all del om de är negativa. Blir det en cirkel av det här? Visst blir det det? Den här ekvationen definierar en cirkel i talplanet. Liknar den någonting annat som ni har sett förut? Ja, precis. Den här förknippar vi kanske mer med trianglar, ja, och Pythagoras sats. Den här 25-man, vad är det för någonting egentligen? Ja, det är ju en femma i kvadrat. Eller hur? Är det 3, 4, 5? 3, 4, 5, triangeln känner vi igen. Är det den på en graf? Ja, bland annat den. Eller är det alla de på en graf? Det är alla trianglar, alla rätvinkliga trianglar som finns, som har hypotenusan 5. I en graf. Ja, precis. Deras ena hörn. För ena hörnet sätter vi då i origo. Och andra hörnet sätter vi på cirkelperiferin. Och tredje hörnet? Tredje hörnet hamnar på x-axeln. Okej. Ja. Okej. Ja, en triangel har alltid tre hörn. Hur är hörn eller runt? Ja, precis. Det är ju, det är ju så här. Om den är 5 och den är 4 och den är 3. Jaha, jag tänkte att den rätvinkliga var i motorigo. Mm. Och då var det jättesvårt. Ja, nej precis, då går det inte. Men man känner att om man vänder triangeln ett helt varv runt om sådär så blir det en cirkel. Men ni är med på det va? Att alla punkter på den här cirkeln definierar ju en rätvinklig triangel där hypotenusan är 5. Ja. Och kateterna uppfyller som vanligt Pythagoras sats. Så det där är bra att känna till då, att så där kan vi rita cirklar med ekvationer. Idag ska vi titta på en speciell cirkel. Och jag ska vara lite noggrann när jag ritar den. Enhetscirkeln heter den, ja. Vi tar en liten linjal här. Och så ska jag försöka få den att hamna. Centrerat då. Så har vi där, har vi den och så har vi den där. Och med enhetscirkeln, då menar vi en cirkel som har radien 1. Det vill säga den som ges av ekvationen x kvadrat plus y kvadrat är lika med 1 i kvadrat, eller 1. Och så ska vi se här nu då. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så lång är den. Och sen 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10 och så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Du måste ju dra i strecket. Jag måste ju fylla i här så det blir. Och jag är femman stor på den nu. Gjorde jag inte femman stor här? Nej. Tack. Så. Och nu tar jag fram här då min roliga apparat. Har ni sett en sån här någon gång? En passare.
En passare är bra för att rita cirklar, därför den kan jag ställa in då. Så att jag har ett bestämt avstånd mellan spetsen i mitten här och pennan som jag ritar med. Får vi se om den här pennan fungerar. Och jag kan, här kan jag trycka fast den med små sugkoppar. Och så kan vi placera den där och så hoppas vi att pennan är okej. För då börjar jag ju träffa här nu då. I de här strecken som jag har gjort på samma avstånd från origo. På det här sättet. Så. Nu har vi ritat en enhetscirkel. Enhetscirkeln är en cirkel med radien 1 som har sin medelpunkt i origo på ett koordinatsystem. Och vad har vi för nytta utav den då? Jo, som vi sa så kommer vi att kunna rita då en massa rätvinkliga trianglar i den här. Och om jag gör så här nu. Ska vi se. Att jag börjar med att rita en triangel och så säger vi att jag låter den triangeln ha en vinkel som är 30 grader. Så jag tar fram min lilla gradskiva här. 30 grader vill jag träffa. Och så ritar jag ett linjesegment här då från origo till cirkelperiferin. På det där viset. Så. Så nu gjorde jag den här till 30 grader. Hur ser triangeln som hör ihop med den där ut då? Ja, då gör jag alltså en katet här och en katet här. Hur långa är de där kateterna? Hur lång är den där? Fast 0,5. Så den där är 0,5. Den där är 1. Hur lång är den där? Nästan 0,9. Ja. Hade jag kunnat komma fram till de där värdena på något annat sätt? Alexander? Ja, precis. Men om jag inte vet någon av dem. Jag kan använda kosinus och sinus också. Precis. Var har jag mitt sudd? På tavlan förstås. Jag kan använda kosinus och sinus också. Och vad är det jag säger då då? Sinus och kosinus och tangens är de förhållanden vi har i en rätvinklig triangel. Sinus 30 grader, kosinus 30 grader och tangens 30 grader. De där tog vi fram exakta värden för. Och då sa vi att sinus för 30 grader det var exakt en halv. Kosinus för 30 grader det var roten ur 3 halva. Och tangens för 30 grader det var roten ur 3 fast vi delade med, just det, roten ur 3 tredjedelar var. Känner ni igen dem där? Mm. Hoppas jag har räknat rätt. Och kollar vi nu då. Jag vet inte om... Jag syns inte den. Jag gör så här. Så. Nytt. Räknare. Grader har jag ställt in. En halv. Ja, det är ju 0,5. Roten är 3 halva. Vad är det ungefär? 0,866. Det är där vi hamnar någonstans. 0,866. Den där är exakt lika med 0,5. Och den där, om vi räknar ut vad den blir. Roten ur 3 tredjedelar är ungefär 0,577. Så. Så det vi kan säga nu då, det är att den där 0,5 och den där 0,866, det är längderna på de här kateterna.
när jag har ritat den rätvinkliga triangeln med hypotenusan 1. Så det betyder ju egentligen att om jag tänker på den här punkten, vad har den för koordinater? Och 0,5. Precis, det är ju de där längderna. 0,9 och 0,5. Ett annat sätt att se på det då, det är ju att den här punkten har koordinater som hänger ihop med den här vinkeln och dess sinus och kosinusvärde. Så jag kan också säga att det här är den punkt som har en x-koordinat som är kosinus för vinkeln 30 grader och en y-koordinat som är sinus för samma vinkel. Är ni med på det? Verkar det okej? Och det betyder då att vi kan använda enhetscirkeln här för att ta reda på sinus och kosinusvärden för olika vinklar. Så tar vi en större vinkel. Vad ska vi ta? Ja, vi gör så här. Vi tar vinkeln 125 grader. Den är där. Vad har den för koordinater ungefär? Den har en x-koordinat som är lite mindre än 0,6 och negativ. Så den har alltså en x-koordinat som är minus 0,57 kanske. Och en y-koordinat, hur stor är den då? Lite större än 0,8. 0,83 kanske. Och då betyder det att om vi nu tänker oss rätvinkliga trianglar i första kvadranten kommer att definiera med hjälp av sina x- och y-koordinater sinus- och kosinusvärdena för de vinklarna. Då skulle vi alltså kunna utvidga det här nu och säga att jag kan även räkna ut vad vinkeln 125 grader borde ha för sinus och kosinusvärde. Därför den borde då ha sinusvärdet 0,83 och kosinusvärdet minus 0,57. Så det vi gör nu är att vi utvidgar definitionen. Istället för att se de här sinus, kosinus och tangensvärdena som förhållanden mellan sidor i rätvinkliga trianglar, så ser vi det som koordinater på cirkelperiferin på enhetscirkeln. Så jag skulle kunna skriva då att sinus för vinkeln 125 grader, den bör vara då enligt våran enhetscirkel ungefär 0,83 som var y-koordinaten, och kosinus för vinkeln 125 grader är då x-koordinaten minus 0,57. Och vi kan ju se om miniräknaren håller med oss om det. Om jag skriver sinus för 125 grader. Oj. Och så får vi trycka ungefär. 0,82 säger den. Så det är nära nog. Jag försökte rita noggrant men jag vet inte om jag kan avläsa hundradelar där. Och tar vi kosinus för 125 grader. Minus 0,57. Då blir det väldigt nära. Och det här blir ju då ett annat sätt också att tänka på, hur ska vi se vad är kosinus för 90 grader till exempel. Kosinus för 90 grader, det är svårt att rita en triangel med en rät vinkel i hörnet om den har en rät vinkel i andra hörnet också. Och då kommer kosinusvärdet att vara x-koordinaten för den punkten, det vill säga 0. Och sinusvärdet för den punkten är 1. Så de där konstiga trianglarna som vi pratade om igår, de ingår ju också då i den här nya definitionen då av vad vi menar med sinus och kosinus. Tangens då? Hur får man den? Man delar sinus på kosinus. Ja. Varför då? Precis. Om jag ska räkna ut tangensvärdet för den här vinkeln, då vill jag ta motstående katet och dela med närliggande katet. Men 0,5, det är ju också sinusvärdet.
och 0,9 det är ju kosinusvärdet. Så jag kan alltid räkna ut tangensvärdet för en vinkel om jag vet sinusvärdet för den och kosinusvärdet för den. Så det här gäller alltid. Och det betyder att om jag nu då delar 0,5 med 0,9. 0,5 delat med 0,9. Då borde jag få ungefär tangensvärdet. Och delar jag 0,83 med minus 0,57. Då borde jag få en uppskattning av tangensvärdet för 125. 0,83 delat med minus 0,57. Det blir minus 1,45. Förlåt. Alltså om man tar, alltså om man skriver miniräknare. Jo. Det blir det ju. Då får vi noggranna värden. När vi försöker läsa av här i enhetscirkeln, då kommer vi inte få exakta värden. Men vi kan fråga räknaren, vad är tangens för 125 grader också då? Så vi kan jämföra det vi fick. Och det stämmer ganska bra. Men kan man skriva in i miniräknaren, alltså sinus 125? Det kan vi också göra, ja. Sinus 125, om jag delar det med kosinus för 125. Då får jag den där. Och trycker jag enter bara. Och just det, då gör den så där. Nej, det struntar vi. Jag trodde den skulle skriva om det till tangens. Eftersom det är samma sak. Så. Och det här kan vi ju då sammanfatta och säga att sinusvärden för vinklar räknar vi ut som y-koordinaten och kosinusvärden för vinklar räknar vi ut som x-koordinaten och tangens för en vinkel räknar vi ut då som, skriver här, förhållandet mellan sinusvärdet och kosinusvärdet. Men om vi tänker efter här nu då, om sinusvärdet är y-koordinaten och kosinusvärdet är x-koordinaten, vad är det vi har räknat ut då? Vad sa ni? Det blir ju k-värdet. Ja. Vad är k-värdet? Ja, det är alltså lutningen på den här raden. Så lutningen är också ett sätt att göra sig en bild av vad tangensvärdet är för en vinkel. Om jag ritar en vinkel, och det viktiga då, det är att jag ritar vinkeln så att jag startar på positiva x-axeln och så ritar jag den mot urs. Så vi brukar rita som jag gjorde här nu då, små pilar som talar om att vinkeln här som jag mätt är 30 grader. Jag startar där och vrider 30 grader mot urs. Jag startar här och vrider 125 grader mot urs. Och med den definitionen så skulle vi också kunna fråga oss, vad är sinusvärdet för en negativ vinkel? Vad är sinusvärdet för minus 20 grader? Och vad är kosinusvärdet för minus 20 grader? Vi tar en lite större vinkel. Sinus för minus 50, säger vi. Hur skulle den se ut? Ja, då vill jag alltså rita en vinkel som är 50 grader stor, men som inte går mot urs, utan i andra riktningen, med urs. Då vill jag rita en triangel som ligger här nere. Där har jag 50 grader. Och så kan vi göra den då. Den har en punkt här nere. Med en x-koordinat som är mellan 0,6 och 0,7. Så 0,65 ser ut som ungefär för mig. Och en y-koordinat som är ganska nära 0,8, kanske lite mindre, 0,79 typ. Men
Då får jag inte glömma nu att y-koordinaten är ju faktiskt negativ. Jag är nedanför här. Så vad är sinus för minus 50 grader? Minus 0,79, y-koordinaten. Och kosinus för samma vinkel är plus 0,65. Och tangens för den där vinkeln får jag om jag delar dem med varandra. Och inte nog med det, om det här är negativ vinkel, den var minus 50 grader, så kan jag faktiskt nu tänka mig att fundera på vinklar som är större än 360 grader. Om vi skulle göra en vinkel som är, vad ska vi säga, 400 grader. Var hamnar vi då? Och då måste jag liksom åka först ett varv, 360 grader. Och sen 40 grader till. Så den där vinkeln är 400 grader. Och ja, om vi skulle göra så här, vi stannar där istället. Den där vinkeln är 390 grader. Och det skulle då betyda att sinus och kosinusvärdena för vinkeln 390 grader är de samma som för vinkeln 30 grader. Är ni med? Så alltså hela cirkeln plus vinkeln i triangeln, då om man tar hela den vinkeln då får man samma svar som ja, precis. Vi kommer tillbaka till samma ställe i enhetscirkeln. Men det känns som att det är onödigt. Ja, just nu är det det. Men som sagt, vi ska prata i matte 4-kursen om de trigonometriska funktionerna. Och en funktion vill vi kunna sätta in vilket värde som helst i. Och det kan vi då göra om vi tänker på det här sättet. Och det vi får då, det är en funktion som kommer att upprepa sig om och om igen. Och de funktionerna, de visar sig vara väldigt bra för att beskriva just sådana här periodiska förlopp. Men det är matte 4. Det behöver vi inte bry oss om i den här kursen. I den här kursen bryr vi oss om den övre halvan, egentligen bara, av enhetscirkeln. Därför med hjälp av den övre halvan kan vi då konstruera alla tänkbara trianglar åtminstone. För vi vet att det finns, förutom rätvinkliga trianglar, så finns det andra trianglar. Och då kan de vara spetsvinkliga eller trubbvinkliga. Det vill säga att det kan finnas trianglar där vinkeln är större än 90 grader på någon av hörnen. Och de måste vi kunna hantera. Och då måste vi kunna förstå, vad menar vi med sinus, kosinus och tangensvärden som är större än, för vinklar som är större än 90 grader. Precis, precis. Ja, det känns konstigt, men vi har ju sett sådana funktioner tidigare också. Där en och samma invärde, eller olika invärden ger oss ett och samma utvärde. I en parabel va? Så kan vi komma tillbaka till samma utvärde för fler än ett invärde. Och det vi gör här egentligen, det är då en funktion där vi kan komma tillbaka till samma utvärde oändligt många gånger egentligen. Jag kan ju rita hur många varv jag vill i den här cirkeln och komma tillbaka till samma ställe. Ska man bara kunna komma ihåg typ så här? Ja, alltså vi tog ju fram den här tabellen igår över... Vad är det, fem olika vinklar som man ska känna till att det finns exakta värden för. Sen att komma ihåg det utan till, det är inte nödvändigt. Utan den tabellen får man ju tillgång till då när man har ett prov. Men det är viktigt att veta att just de vinklarna finns det exakta värden för. Så att man slår upp dem. Bra. Vi ska göra en sak till, för nu vet vi då, om jag vill ta reda på sinus och kosinus och tangensvärdet för en vinkel, då kan jag göra det i enhetscirkeln. Men låt oss säga att jag nu vill ta reda på vad det finns för vinkel som har ett bestämt sinus eller kosinusvärde. Säg att jag vill ta reda på när blir sinus för vinkeln V lika med 0,8.
Alltså, jag vill egentligen fråga inversa sinus för 0,8. Har ni något förslag på hur jag kan göra det i våran enhetscirkel? Jag vet inte. Jag ändrar genast. Du kan inte hålla på att blanda. Nej, blanda grekiska och latinska tecken, det är ju... Vad är grupptecken innan? V. Det var ingen som förstod vad det betydde. Alla trodde det var hastighet. Ja, nej men hur då? Vad sa vi? Kan jag hitta en vinkel täta som har ett sinusvärde 0,8? Hur då? Om jag inte ska fråga räknaren nu då. Ja, eller hur? Det jag vet nu då, det är att jag ska leta reda på en punkt i enhetscirkeln som har y-koordinaten 0,8. Var finns det en sån punkt då? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Här någonstans. Är det den enda punkten? Det finns ju en på andra sidan också. Där någonstans. Båda de här har y-koordinaten 0,8. Sen har de olika x-koordinater. Och de skulle jag kunna läsa av om jag vill. Eller så skulle jag kunna räkna ut dem. Hur kan jag räkna ut dem? Hur det här var. Så jag kan räkna ut ett sinusvärde om jag vet cosinusvärdet för en vinkel. Ska vi göra det? Om y är 0,8, då är x kvadrat lika med 1 minus 0,8 i kvadrat. Så x blir då roten ur 0,64. Tar jag bort det från 1, då får jag 0,36. Vet ni vad roten ur 36 är? Så den där ska bli då 0,6. Hur stor tror ni den är? Minus 0,6. Precis. Den måste ligga på samma avstånd därifrån som den. Eftersom jag har gjort egentligen två stycken kongruenta rätvinkliga trianglar. Om jag ritar i här. Och så tänker vi oss att jag drar en linje här emellan också. Vad har jag gjort då egentligen? Nu är det så här liksig. Ja, de är nog inte exakt 60 grader va? Nej, okej. Okay. Nej, den är likbent, därför båda de här är 1. Ja, jag tror den är 1. Ja. Men om den här är 0,6, jaha, just det. Okay. Då borde den här också vara 0,6 va? Och så, eftersom de har en gemensam höjd här va? Den räknar, den sa vi, den skulle vara 0,8. Så gör jag då två stycken rätvinkliga trianglar här. Och den höjden är gemensam och 0,8 och de två hypotenuserna är 1. Då borde deras kateter vara lika stora. Men den där blir då negativ. Så det betyder att den där ekvationen, den har egentligen två stycken lösningar. Och hur får jag reda på den ena nu då? Och då måste jag ju mäta den här vinkeln. Hur stor är den? Ja, den är ungefär 53 grader kommer jag fram till. Den är 53 grader. Så det är den ena lösningen. Men jag kan också hitta täta 2 då. Hur stor är den? Mm. Nej, det skulle det vara om den vinkeln och den vinkeln var lika stora. Det är de inte. Men den vinkeln är lika stor som den här. Då kan man ta 180 minus. Ta bort precis den vinkeln från 180. Vad blir det då? 180
minus 53 är 127 grader. Eller så hade jag kunnat mäta den. Men det är bra att se att det där sambandet finns. Så 127 grader blir den andra. Och här ser vi då en poäng till. Räknar jag fel? Nej, det var 127 grader. Vad sa du? Vilken vinkel är 127 grader? Ja, vinkeln härifrån till den radien. Ja, därför att vi ville veta vilken vinkel som hade sinusvärdet 0,8. Och då visar det sig att det finns inte bara en vinkel som har det sinusvärdet. Utan det finns en till här. Båda de har ju y-koordinaten 0,8 här nu. Och det var ju det som var sinusvärdet. Hur räknade jag ut? Ja, jag mätte den. Ja. Det är det bästa vi kan göra. Eller det näst bästa vi kan. Det bästa vi kan göra, det är om vi har en miniräknare. Men det är ju bara att ta så här, typ tangens och någonting, räkna upp den i och så. På proven får man nästan gratis. Ni kommer inte att behöva mäta vinklar i enhetscirkeln. Jag tänker jag ska dela ut en liten övningsgrej bara. Men om vi frågar här nu, för jag sa att det vi försökte ta reda på det var när vad sinusinvers för 0,8 är egentligen. Och då är det bara det att om jag frågar miniräknaren vad sinusinvers för 0,8 är, då får jag ju en mycket bättre mätning här, va? 53,13 grader säger den. Jag mätte så noggrant jag kunde och kom fram till 53. Men jag får av räknaren inte veta att också den här är en lösning, va? Så där måste vi ju förstå hur de här hänger ihop i enhetscirkeln. Och ska vi vara petnoga, då finns det ju egentligen hur många vinklar till som har det där sinusvärdet. För åker jag ett extra varv dit, eller om jag åker baklänges dit, då kommer jag ju tillbaka till samma ställe. Men det kan vi spara till matte 4. Du sa att man skulle börja från där. Ja. Och det kan jag ju också göra. Om jag ritar den och den. Och den och den. Då har jag ju fortfarande 0,6 där och 0,6 där och 0,8 där och 0,8 där. Mm. Ja, nej, det finns ju ingen sån triangel. Ingen rätvinklig triangel som har en till vinkel som är 127 grader kan vi rita. Ja, precis. Det är det vi får göra. Vi får utvidga definitionen och säga att sinus, cosinus och tangens är inte bara förhållanden i rätvinkliga trianglar. Men för de rätvinkliga trianglarna så ser vi att alla de kommer ju hamna i första kvadranten. Och för alla de så stämmer det att sinus och cosinus är x och y-koordinaterna. Så då utvidgar vi det också och säger att ja, men det vi menar då med sinus och cosinus för en vinkel som är större än 90 grader är att vi fortsätter att vrida oss mer än 90 grader från x-axeln. Så nu har vi ingenting med trianglar. Nej, precis. Det är en ny definition som gör att vi kan... Vad sa du? Kunde vi inte få lära oss det från början? Ja, precis. I matte 1-kursen. Ja. Jag tror det hade blivit rörigt. Men det hade varit bra. Det är ju drygare att lära sig. Ja. Och det är väl så där. Det här har ju vuxit fram. Det finns ju liksom historiska skäl också. Det var ju så man definierade de trigonometriska funktionerna från början. Och sen upptäckte man det. Vi kan göra det även för andra vinklar. Så, men jag tror att jag ska sluta babbla. Ja. Det är den där. Mm, precis. Och det där har faktiskt utgått från kursen. Mm. Ni behöver inte kunna alla detaljer kring cirkelns ekvation. Så den där sidan behöver ni inte räkna. Utan den kan ni göra som en fördjupning om ni vill och har tid. Ja.